Tack så mycket. Tack så jättemycket för den varma applåden. Vilken god stämning ni har här. Jag kom hit för några timmar sedan, då var generaldebatten igång här. Och jag kände igen ämnena. Det var vargar, vägar, mat, landsbygd. Ungefär de ämnena som vi också diskuterar i Sverige. Men först skulle jag vilja säga ett ord som känns lite skönt att säga utomlands. Nämligen centervänner. Det har jag bara tidigare fått säga på mitt eget landsmöte, men nu får jag också göra det utomlands och det känns ju faktiskt lite speciellt. Det känns också speciellt att besöka ett parti som har Ta hela Norge i bruk som sitt motto. Jag känner igen det. Det får mig att känna mig hemma här, för det är också någonting som ligger väldigt bra och väl förankrat i Centerpartiets själ. Att hela landet ska leva, säger vi. Det har varit någonting som vi har drivit i 105 år som vi fyller i år. Jag ska försöka prata i den här nivån så att alla hänger med på min svenska. Jag hoppas att det går bra. Gör du det? Ja, fantastiskt. Det började redan för 105 år sedan då Centerpartiet bildades i Sverige att ta hela Sverige i bruk. Kampen, den pågår fortfarande och den är ju nu viktigare än någonsin, skulle jag vilja säga. Vi, både Centerpartiet i Norge och Centerpartiet i Sverige, har och kommer att röna stora framgångar om vi håller i och håller ut. För vi behöver en stark röst för hela landet, både i svensk och norsk politik, tror jag. Och när jag reser runt i Sverige så ser jag hela tiden bevis på att det finns kraft och kreativitet på landsbygden. Skyltar som berättar om idéer som människor som bor där bär upp. Lanthandlar, gårdsbutiker, bönder som tar kor till nya beten, som plöjer. Det finns turistföretag. Runt om i landet sjuder det verkligen av kreativitet. Och det skapar jobb. För utan landsbygdens resurser, utan skogen, malmen, mineralerna, utan maten, då stannar Sverige, brukar jag säga. Och då stannar Norge. Alla är beroende av de resurser som landsbygden har. Men utan jobb och företag, utan bra vägar och infrastruktur, utan bra bredbandsuppkoppling, då stannar landsbygden. Därför så behöver vi en stark tillväxtpolitik för att hela landet ska leva. Och det är synd att det är så väldigt få partier som inser det. I Sverige så är vi nästan ensamma om att stå på barrikaderna för rättvisa villkor för hela landet. För att hela landet ska ha en chans att utvecklas och skapa jobb. Men vi från Centerpartiets sida, och jag vet att ni gör det här också, kommer att vässa vår politik än mer under de kommande åren för att bli just hela landets röst. Vi brukar säga att vi ser hela landet. Men vi ser det inte bara, vi är hela landet. Vi representerar hela landet i ett underifrån perspektiv. För där är kraften som starkast. Och ska man ha både världens modernaste landsbygd och världens mest gröna och hållbara städer, då krävs det både snabba tåg. Det kanske ni inte har, ni kanske vill ha flyg i Norge. Men i Sverige vill vi gärna ha snabba tåg. Vi vill ha en bredare arbetsmarknad med flera olika sorters jobb. Vi behöver fler bostäder och vi behöver ett bättre företagsklimat. Både för bonden men också för turistföretaget. Och jag är en politiker som gärna fokuserar på möjligheter. Och jag tror att landsbygden har stora möjligheter. Men ska man vara riktigt trovärdig i sin landsbygdspolitik så behöver man också lyfta de utmaningar som finns på landsbygden. För sida vid sida med alla möjligheter som finns på landsbygden så finns det ju också utmaningar. I Sverige märker vi tydligt av hur mjölkbönderna pressas under låga mjölkpriser. Vi ser att arbetslösheten är hög i många kommuner,
ibland över 10%. Vi ser att människor som bor i dessa mindre orter på landsbygden tappar framtidstro och självkänsla. Och här behöver vi vara för att erbjuda en stark politik och en framtidstro. Vi behöver se till att jobben skapas så att framtidstron finns där och att man kan lita på att ta hela Norge i bruk. För att ta hela landet i bruk, det handlar ju om att ge just rättvisa villkor. Men det handlar också om att se människorna, den enskilda människan som bor där, och se till att varje människa kommer till sin rätt och kommer i bruk. Och det är en väldigt stor och viktig uppgift, tror jag, för bägge våra partier. I 8 år så satt Centerpartiet i Sverige i regeringsställning, och jag är väldigt stolt över den utveckling som skedde i Sverige dessa 8 år. Vi har 300 000 fler jobb, 200 000 fler företag. Vindkraften i Sverige tiodubblades under vår tid vid makten, och Sveriges klimatutsläpp minskade samtidigt som tillväxten ökade. Och lika djupt rotat som småföretagandet och jobben är hos oss, lika starka rötter har Centerpartiet för miljön och det förnybara. Och under de senaste åren så har Centerpartiet utvecklat en jordnära, närodlad politik för miljön som har fokuserat på resultat. Inte bara plakat och prat, utan som har gett avtryck och resultat i verkligheten. Där vi kan visa upp fler miljöbilar. Jag vet att norrmännen är bättre på Tesla än vad vi är. Jag var på Tesla i förrgår faktiskt i USA och tittade. Då fick jag reda på att ni är världsbäst nästan på att använda Tesla-bilar. Men vi är duktiga på andra saker, vi svenskar. Vindkraften är en sådan. Men det som är kärnan för Centerpartiet i Sveriges politik, det handlar om att miljö och tillväxt går hand i hand. Vi tror inte på allt för många förbud och liknande, utan vi tror att det är genom gröna jobb och gröna företag som vi kan lösa klimatutmaningen och få ett grönare samhälle. Precis som miljön så är jobben och småföretagandet en väldigt viktig del. Och här har ju vi, precis som ni, gjort en ideologisk resa. Vi började ju som böndernas parti och är det fortfarande. Men allt eftersom tiden har gått så har ju också fler och fler småföretagare sett att Centerpartiet är en viktig röst. Och idag är det ju småföretagare inom olika branscher, inklusive bönderna och de gröna näringarna, som är en väldigt viktig bas för att hela landet ska leva. Vi har helt enkelt genom historien tagit det bästa med vår historia och våra värderingar som egenmakt, entreprenörskap, hållbarhet och miljö, och tagit dessa grundvärderingar och paketerat dem i en modern politisk förpackning. Vi vill byta från fossilt till förnybart. Bilen kan gå på restprodukter från skogen eller förnybar el, och det vågar jag säga i detta oljemäcka som ändå Norge befinner sig i. Be om ursäkt för det. Vi tror på att miljö och tillväxt går hand i hand, att det är de gröna innovatörerna och företagarna, entreprenörerna, som kan skapa riktigt smarta tjänster och produkter som ökar det förnybara och minskar utsläppen. Vi lyfter fram maten som bonden producerar på den svenska landsbygden, att den är sund och säker. Och att vi vill se mindre antibiotika i djuruppfödningen. Vi tror på den fria företagsamheten, att jobben skapas i de små och medelstora företagen. Där vi inte tror på den statliga investeringspolitiken, utan den närodlade, där jobben skapas lokalt av de lokala företagen runt om i landet. Och vi välkomnar teknikutvecklingen. Exempelvis att kläder kan produceras av träfiber och inte av den vattenkrävande bomullsfibern i framtiden. För att bara ta några exempel om hur vi kan ta våra historiska värderingar och omsätta dem i moderna utmaningar för framtiden.
Och det är detta som har gjort att Centerpartiet har blivit ett grönt, liberalt parti i Sverige som har fångat många röster i den svenska mittenpolitiken och gjort att vi har blivit ett intressant parti för fler, och det är jag väldigt glad över. I årets val så lyckades, eller förra årets val så hade vi två val, EU-valet och de allmänna valen. Och i EU-valet gjorde vi vårt bästa valresultat på 19 år. I de kommunvalen och regionvalen, fylkesvalen, gjorde vi också riktigt bra valresultat. Och i riksdagsvalet, ja, det jag var ansvarig för, det gick inte riktigt lika bra. Men vi höll ställningarna när andra partier backade. Och det här var ingen självklarhet egentligen. Som Trygve sa tidigare här så har Centerpartiet haft några tuffa år bakom oss. Det har varit inre slitningar i partiet, men vi har gemensamt satt Centerpartiet både på kartan och för utveckling. Och man skulle kunna säga att vår valrörelse var lite som Petter Northug på 5 milen i Falun. Länge låg vi långt bak. Vi låg ganska långt bak opinionen, och jag kan säga när jag tittade på 5 milen så funderade jag var den där Petter var någonstans. Vi var nästan uträknade. Men när uppförsbacken var riktigt brant, då spurtade vi. Och det gjorde ju han också. Och vi spurtade och vi tog in det som vi hade förlorat under de senaste åren och gjorde en riktigt, riktigt bra valrörelse. Mycket bättre än vad någon kunde förväntat sig. Och det var verkligen en arbetsseger, och hemligheten bakom det handlade både om vårt koncept kring närodlad politik, en jordnära, konkret politik för hela landet, för miljön och jobben. Men också att vi lyckades mobilisera våra medlemmar runt om i landet att göra en riktigt, riktigt bra lokal kampanj. Det var de två viktiga hemligheterna bakom vår framgång under förra året. Och vi gjorde det genom att synas och höras och genom att då prata om det som gick hem, nämligen när folk har ni där, men närodlad politik, och det är ord som människor gillar, tror jag, att höra. Och närodlad politik för oss, det handlar om att angripa problem och utmaningar med ett underifrånperspektiv, med decentralisering. Att makten ska finnas så nära människor som möjligt, helst vid köksbordet. Och jag vet att ni har en stor centraliseringsdebatt i Norge nu. Håll i decentraliseringen, för där har ni väldigt mycket att hämta, tror jag. Jag vet inte om ni har det i Norge, men i Sverige har vi fredagsmys. Det infaller precis nu faktiskt. Och efter arbetsdagen och skolveckans avslut så samlas hela familjen i soffan. Man tittar på tv, man äter tacos och ibland äter man chips och ostbågar. Det är så att säga höjdpunkten på hela veckan. Och fredagsmyset är lite heligt faktiskt. Och jag blev ganska smickrad för ett antal år sedan då tidningen Metro i Sverige gjorde en opinionsmätning på vilken partiledare som man helst skulle vilja ha sitt fredagsmys med. Dela chipspåsen med. Och var tredje människa i Sverige ville dela chipspåsen med mig. Och bara var femte ville dela den med den förre statsministern Fredrik Reinfeldt. Så att vilken lärdom du drar av detta, Trygve, det får du avgöra själv. Mer chips till folket, så att säga. Men fredagsmyset påverkar också svenskarnas syn på Norge. Mer än vad man kanske kan tro. För att om bara en liten stund så börjar Skavlan i SVT i Sverige. Och nyligen så besökte jag Norges ambassad i Stockholm. Och träffade ambassadören där och pratade om Norge och Sverige. Och där hade man gjort en undersökning om vad svenskar tänker och tycker om Norge. Och där framgår det att den i särklass
mest kända kulturpersonligheten i Sverige, från Norge då, är Fredrik Skavlan. Och han har ju då sitt program delat mellan Norge och Sverige klockan 9 på fredagkvällar. Och Skavlan slår storheter som Ibsen, Grieg, Ylvisbröderna, you name it, allt. Han var den i särklass mest kända kulturpersonligheten. Men i undersökningen fanns också ett antal andra väldigt intressanta fakta. Som att bara varannan svensk vet vad Norges statsminister heter. Eller att bara 16% vet att Norge är Sveriges största exportmarknad. Och är det någon slutsats som man kan dra av den här utvärderingen så är det väl att svenskar vet för lite om Norge. Men också att Sverige och Norge har väldigt starka band, både ekonomiskt och kulturellt. Vi behöver varandra. Och jag tror att vi behöver fortsätta att bygga och stärka vår relation som grannländer och samarbetspartners. Under min tid som ungdomspolitiker, jag har faktiskt gått förbi det stadiet nu, det känns lite skönt. Så satt jag tillsammans med norska centerungdomar, Geir och Trygve bland annat, i styrelsen för NCF, Nordiska Centerungdomens förbund. Eller vi satt inte i styrelsen egentligen, vi var bara hangarounds på de olika delarna. Men vi hade väldigt trevligt och därför så känner jag lite extra starkt för Norge, inte minst för att den perioden gav mig väldigt starka band hit och vänskapsband. Och jag tycker det är väldigt roligt att ha en vän som Trygve som partiledare för systerpartiet i Norge. Och det var en fantastisk tid. Det var gott samarbete. Det var också en hel del fester. Men jag är väldigt tacksam över att ha fått vara med om den tiden. Och vi hade ju självklart våra meningsskiljaktigheter. Det ska man ju ha som politiker och i mellanpartier. Och är det några man kan ha det med så är det ju mellan systrar och syskon. För goda vänner kan ibland tillåtas att vara lite oense ibland, och jag tror att vi kan lära väldigt mycket av varandra. Och tittar man på vår historia och våra värderingar så upptäcker man att vi har väldigt mycket gemensamt. Inte bara att vi är två partier som ser landsbygdens behov, som vill bygga samhället underifrån, decentraliseringen, som försvarar äganderätten. Och som driver en tydlig miljöpolitik. Utan kanske också för vår kamp för alla människors lika rätt och värde. Något som i tider av stora flyktingströmmar och svåra konflikter blir extra tufft. Och i Sverige presenterade vi nyligen 20 konkreta förslag för att förbättra integrationen i det svenska samhället. Och där låg våra värderingar som grund i detta. Vi ser behovet av fler bostäder, snabbare väg i arbete, bättre och mycket tidigare språkinlärning. För integrationen i Sverige funkar inte idag. Och här behöver vi ta krafttag. Och vi vill se till så att de som kommer till vårt land snabbt kommer in och känner sig hemma i sitt nya hemland. Och vi lade just tydliga förslag för att klara av just detta. Finns det problem? Så vill centerpartister som de pragmatiker vi är också lösa dem. Och därför presenterade vi superkonkreta förslag som man kan omsätta på myndighetsnivå ganska snabbt. För vi tänker inte sänka oss till kortsiktig populism som en del partier i Sverige gör. Utan istället presentera konkreta förslag för att förbättra integrationen. Och jag vet att ni i Norge har haft en väldigt svår debatt om olika förslag kring tiggeri och kring det som vi i Sverige kallar för EU-migranter. Och jag vet också att ni valde att inte stödja den linje som regeringen la fram om förbudet mot att ge. Och jag är väldigt glad och tacksam för att ni stod upp där och inte valde den linjen. Utan att ni valde att stå upp för människors medmänsklighet och generösa vilja att faktiskt vara en del och hjälpa till. Centervänner, tänk att man får avsluta så här också med centervänner. Jag vill avslutningsvis tacka för möjligheten att få komma hit. Det kändes självklart för mig när Trygve hörde av sig.
i höstas. Sen kom det ju ett extraval i vägen. Det ska ju äga rum på söndag. Men det blev ju inget extraval. Vi har ju haft en väldigt speciell tid i svensk politik. På ett sätt är jag glad att det inte blev ett extraval. För då har jag möjligheten att komma hit till ert landsmöte och få träffa er. Och jag läste i media idag att ni siktar på att bli större än Fremskrittspartiet i valet i höst. Och det är en fantastiskt bra målsättning tycker jag. Jag skulle vilja önska er all lycka. Kommunvalen, fylkesvalen här under hösten. En riktigt kul valkampanj de kommande månaderna. Och stort lycka till nu på landsmötet. Tack så mycket. Tack. Ja, vad fint. Tack så mycket. Tack. Kan du få ta en bild? Ja.